Jag heter Laila Kitzler. Jag är docent i laborativ arkeologi. Jag har en bakgrund på arkeologiska forskningslaboratoriet där Lena här var min handledare faktiskt. Men jag jobbar nu som runforskare på Riksantikvarieämbetet på Runverket. Och jag kommer att tala om runforskning som tvärvetenskapligt forskningsområde. Ja, runor är inte alls bara runstenar som man kanske lätt kan få för sig, utan det är ett runforskningen är ett internationellt och tvärvetenskapligt forskningsområde. Och vi har totalt sett ungefär 7000 runinskrifter spridda över Europa, mest Skandinavien förstås, men även Storbritannien, Island och även Grönland som inte ryms här har ett 100-tal runinskrifter. Och vi är många involverade i detta. Det är runologer, alltså språkvetare i första hand. Det är arkeologer, religionshistoriker, konstvetare och andra. Och det här materialet bidrar också till många forskningsfrågor som rör... Framförallt kanske introduktionen av skrift och skriftlighet när man går över från ett muntligt samhälle till ett skriftligt samhälle. Men också om rättshistoria, runmagi, genealogi, religionshistoria, religionsskiften och mycket annat. Och det är också inskrifterna finns på väldigt många olika material. Som ni ser här, en folkvandringstida guldbrakteat. Det är ett runben från Grönland. Det är ett bryne från Gotland som nämner en massa exotiska platser. Vi har en inskrift på ett marmorlejon som kommer från hamnen i Piraeus i Grekland. Där det var det kejserliga livgardet i Konstantinopel hade nordbor som vakter. Och de gjorde en inskrift där. Men det sträcker sig också ända fram till modern tid. Här vi har dalrunorna som sträcker sig fram till ungefär år 1900. Så föremålen är på många material. De sträcker sig från 200-talet efter Kristus till 1900 efter Kristus. Och det finns väldigt många laborativa ingångar i det här också. Det som är mitt forskningsområde, det är att analysera ristningstekniken med hjälp av 3D-skanning och multivariata statistiska metoder. Och det bygger på att en rundristare utvecklar sitt egna individuella rörelsemönster. Vi kan också kalla det procedurminne eller motoriskt program. Och genom att ha variabler som beskriver huggspåren både längs med sekvensen av groparna här, anslagen med mejseln, och variabler som hänför till tvärsektionen. Genom att kombinera ett antal av dem så kan vi identifiera individuella runristare. Och det har också många en väldigt gammal fråga. Åtminstone sedan 1800-talet har man diskuterat den här identifikationen, men inte kunnat göra det. Och som exempel på att det har relevans på olika nivåer. Här är ett arbete som pågår nu. Det är Karlevistenen på Öland. Och den är från ungefär 980 efter Kristus. Och den har en otroligt komplicerad nordisk vers på sig. Och det är en skald som måste ha gjort den här. Men på baksidan så finns det en latininskrift också. Och den har aldrig kunnat dateras. Det står Ninoni och vi tror att det är ett missförstånd av in nomine Jesu Christi. Och skulle vi med hjälp av ristningstekniken kunna koppla ihop latininskriften med runinskriften så skulle det vara Sveriges äldsta latininskrift förmodligen. Men vi kan också med ristningstekniken se skillnader på andra nivåer. Här mer en samhällelig nivå kan man säga. Där man ser att samarbetena har reducerat. Istället för att samarbeta över stort område så har områdena stratifierats
Kanske att det har uppstått konflikter mellan olika områden eller man har organiserat sig på ett annat sätt. Så vi arbetar just nu med ett projekt som heter Evighetsrunor, där vi ska kombinera vårt gamla standardverk Sveriges runinskrifter med samnordisk runtextdatabas. Och vi ska också få in det här materialet dalrunorna. Och där ingår också forskningsuppgifter, där kommer vi in på de här analyserna. Det är ett samarbete mellan Riksantikvarieämbetet, Uppsala universitet, Nationalmuseum i Köpenhamn och Dalarnas högskola. Och jag avslutar med att skicka ut ett problem. Här har vi har väldigt många runfynd som är runbläck, de är hopvikta eller rullade. Vi vet att det är runinskrifter i dem för att en del har vikts upp av konservatorer på olika håll, i Köpenhamn till exempel. Och det är blandade, det är böner och besvärjelser på fornordiska och latin. Och det är så blandat kristna och förkristna inslag i det här. Här är som till exempel ett annat exempel. Krist och Santa Maria hjälper dig, Olof. Det är ett kvinnonamn. Hjälp ringar och läkebläck. Från dig må den naturvidriga jätten försvinna, fornordiskt. Olof och den vrålande tuschen för alltid. Vem hjälper oss med det här?